Och eftermiddagens åttonde och sista lopp har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i eftermiddagens åttonde lopp. Långt ut så kommer nummer 8 Suddenly Spring och öppna kvickt. Det är Önas Royal finns där invändigt med nummer 8 Suddenly Spring. Invändigt är också nummer 3 Kenobi Miraz. Startgalopp för nummer 9 Crown Wind. Favoriten i loppet 3. Diskvalificerad nummer 9 Crown Wind Marcus Wallmuller. 8 Suddenly Spring i en snabb öppning här följd av favoriten i loppet 3 Kenobi Miraz. Upp till första 500 meterna, tredje platsen har nummer 1 Önas Royal. Vi kommer till 500 meter för ledaren på 1.08,9. Sedan är det 2 Sabani som följer som fjärde först i andra spår, 4 iTunes. Från sista position då 11 Prince of Divine med ett angrepp via tredje spår. När vi har dryga 1450 meter kvar till mållinjen för ledande och anförande. Nummer 8 Suddenly Spring. Upp på utsidan då igen. Nummer 3 Kenobi Miraz som är på väg att utmana om täten får dock svar. 3 Kenobi Miraz återigen ner i rygg på ledande 8 Suddenly Spring som har travat ett snabbt första varv här. Vi kommer till kilometertiden och stannar klockan på 13,3. Kilometertiden är 13,3. För 8 Suddenly Spring som är pigg i ledningen när vi har varvet kvar till mål. Längre ner är det nummer 11, Prince of Divine, som är först i andra spår följt av nummer 4, iTunes. Tredje utvändigt 6, Uloid. Tittar vi längre ner där sedan på innerspår 5, Sebbe Forever, som befinner sig som 4 på innerspår. Femte invändigt till 10, Kyrkults Stella. Sedan är det 12, Alba Bella där invändigt. Men just nu så är det nummer 8, Suddenly Spring, som är på väg upp till 1500 meter. De har travats på 14,1. Trick, Kenobi Miraz provar att ta sig närmare. Där bakom också nummer 1, Önas Royal, som finns som tredje. Dessa tre har en lucka ner till 11, Prince of Divine. Via tredje spår provar 7, Sumali ett angrepp. Men de har mycket, mycket långt fram till nummer 8. Suddenly Spring. Nummer 3, Kenobi Miraz kommer nu lite närmare upp i rygg på ledande 8 Suddenly Spring som är på väg att svänga in på upploppet, så kommer nummer 3 Kenobi Miraz att utmana in i andra spår. 8 Suddenly Spring, 3 Kenobi Miraz vrids väl på här i andra spår, men det är fortsatt Preben Sövik, 8 Suddenly Spring som har kommandot här den sista biten och kommer att fixa segern för Preben Sövik. Nummer 8 Suddenly Spring.